På Krutstock Diamond Princess om aften swimmingpool är en flott smuk blå farve. Det är alltid en romantisk atmosfär. Här är andra swimmingpool i det samma farve och du här får möjlighet att se biograf. Och hvis det blir koldt väder så personal ger dig täppe. Ellers alla atmosfär är mycket stilla, rolig och romantisk. Och på Krutstock Diamond Princess du kan njuta dess skönhet om tidig om morgon eller sent om aften. Det alltid är stilla, rolig atmosfär där. Och se biograf under täppe i frisk luft på Krutstock skip, det är en dejlig upplevelse. Ja. Och här är också en liten swimmingpool och också en blå farve liksom det andra. Också invändig swimmingpool på Diamond Princess Krutstock är i blå farve och romantisk atmosfär. Så hvis du vill gärna lära mer om vår Krutstocks klubb och hvordan du upplever dejlig upplevelse på Krutstock, kan på min hemsida registrera dig och få din dejlig upplevelse. Vi ses!